Ja, den är inte så ny och fin. Svart alltså. Det är ju ganska orange och så. Ja, men lite färg. Den kan här. Jag får dem. Det är två. Tre är dem. Mm. Men vad heter du? Du vill inte få dem mer då? Nej, jag sa det fan komma ut lite. Jag titta. Vad heter den där? Fucking heter det. Stormen kommer också. Ja, de springer in i cirkeln. Jag knockade typ en. Han där är aslåg. Oh my god. En kille bakifrån också. Men han dog i stormen. Det är låga hålen. Han hade... Oh my god. Oh my god. Han hade typ 2 HP. Och sen när jag precis när jag skjutade dog i stormen. Lol, kör Emil. Emil, jag har en här drygt. Nice. Kom då, du vill fighta så jag kom då. You never know. Du vill alltså, jag kommer bara döna, jag kommer bara skjuta ner, jag kommer ställa steg. Ja, men det är bra, fan, det tror jag att jag har. Rip. Ja, fast jag tror att det kan vara viktigt att se när man flyger och allting. Ja, men jävlar. Jag vet inte, det är inte så bakom, jag fick inte rocken. Du ska gå ner på en sista bäste. Hej, det är du. Jag är lite på story nu, för då kommer det i alla fall in ganska många. Ja, jag väntar. Ska du köpa något då? Jag vänder. Kommer snart. Oh. Kör till. Vi går jag eller vill jag 33 subs. Nice. Vi kör lite subgame sen. Mm. Så ofta är vi live. Jag har live typ 7 och en halv timme typ. Det går. Det har typ 8 timmar. Ska du se
De 12 timmar, hur mycket klockan då? Så det är något. Ni kan bara fara bara. Någon helg eller någonting, du kör 24 timmar för live stream. Kan inte du börja streama? Ja. Ja. Varför? För det är nice. Det är bättre om du gör det. Vad fan, båda kan göra det. Jag visste inte någonting hur man gjorde det. Vet du, jag fick kolla typ YouTube och logga in. Det tog upp 2 timmar. Och sen bara jag live. Då hade jag typ 4 prenumeranter och hade inte... Och så streamade jag typ 2 timmar. Och ingen kom in under hela den tiden. När då? Och typ mina första lives. Ja, då. Ja, om du går ut så kan du låsa dörren. Ja. Puss. Va? Jag tar upp. Nu ska vi vinna någon gång i alla fall. Vi vann inte en, vann vi ens en duo igår? Ja. Nej, det gjorde vi inte. Jo, det gjorde vi. Eller? Va? Jag vet inte, gjorde. Jo, det gjorde vi. Ja, just det. Vi vann 2 skott sen duo. Här är den där borta. En kille med mig, han har svårt. Jag har inte sett någon än. Så många med mig, kompetent. Jag tar mig ut, jag drog mig ut. Det är 2 stycken här. Fan! Det är folk här, vänta. Fan. Aj. Så, oh my freaking, kan du lämna snälla, jag orkar inte. Nej, jag vet hur bra det går för mig. Ja, vad fan. Jag pushar. Fan vad du har ditt tur, och han har väl inte det sämst. Jag har fan sämre än på Rika. Fan, kommer du dö av han? Jag vet att han är så jävla dålig. Fan, bättre än mig. Alla som är inne på Fettons lök, titta här. Det är ingen som är inne. Alla hatar mig. Jävla pro, Wille. Jävla pro player. Jackson. Hej. Michael Jackson. Bom, bom. Hej. Och så bara, I'm king of the world. I'm king. Vad är riktigt? Jävlar vilket jävla super. Vänta. Vänta, Villa. Ska
ska se om min katt behöver för att det ska bli nice för han. Mm. Okej då. Jo, jag sa, visste du? Mm. Ja, han sa, vet du, han behöver en blomma och ett fönster. Kan du ta bort din gamla story sen och lägga ut en ny igen? Nej. Åh, verkligen. Bra mot våld. Emil bara kom in i ballon. Vad säger han ut igen? Lol. Skoja. Nu går jag in på min live och så gör jag sådär, dela liven lite randomly, randomly. Jag har 33 prenumeranter. 73. 73. Titta där, titta där. Jo, Jesus. Alltså fan. Varför dog du, Petson? Ja, men för att den där hela defaulten bara kom där. Så många. Jag hade fan en grön punkt. Jag skulle göra det som syns. Jag dog där inne. Jag dog där. Jag dog där. Det var kanske ingen möjlighet att vara där just nu. Jag streamar. Vill du lägga upp på din snapp? På din snapp, snapp. Dampar jag mycket när jag dog? Mm. Du kanske märkt. Jag bara, asså! Jag streamar. Vill jag kolla upp på streamen? Va? Kolla du på streamen? Nej. Jävlar. Så. Måste du stänga min vänta?
skrev vi i kommentarerna att kolla för streamen. Skulle det vara fett nu? Alltså, du har blivit som Arvid, han ser alltid så. Jag vet, mannen måste veta. Om det är typ två stycken som kollar, då vill man ju typ, man vill ju veta vilka det är liksom. Nu är det ingen som kollar. Fettson, om du skulle fått, om du skulle fått över 1000 prenumeranter, du måste först köpa en dator och försöka redigera och göra bättre videos på den. Oj. I gonna try hard to do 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 do. Åh, han har ny pump, nice. Gabriel. Jag ska Gabriel. Gärna. Det är inte bara. Jag räddade en i alla fall. Åh, nu är epic pump. Jag räddade dem. I killed them. Da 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 da. I don't know how far. No, I'm not in the club stream. No, I'm not in the club stream. I'm still alone, guys. Gamerkotten, tjena tjena mitt. Det var en kille som kom upp på streamen och skickade tjena tjena mitt bena. Som heter Gamerkotten, men han gick ut. Mocken. Bra. Du wipa. Good, good. Vi känner bra! Fan, det var en ny kille som kom in men han gick ut. Fan. Han kunde subba. Hallå, han där Dalarna, han har typ 515 prenumeranter nu. Han borde ge dig, han borde ge dig en till shoutout. Men han gjort det, han gett dig en shoutout. Ja, han gett mig en shoutout, men jag fick typ 7 prenumeranter på typ en minut och sen fick jag inget mer. Det är aståligt. Jag kollade, jag fick 7 prenumeranter typ på en minut, så då trodde jag om det skulle gå 5 minuter till skulle jag typ haft 100 prenumeranter och sen bara... Så var det var de enda jag fick. Jag fick ändå några, men alltså. Det var nice. Alltså, kan du försöka komma lite åt mig? Nu är det han som kollar, jag kommer. Fan, är du där? Jag tar för julen. Jag har karta. Fan, det är inget här. Vad fick du? Så landade jag på stället, huggde jag marken. Så var kistan där. Vadå? Vad sa du att du gjorde? Alltså, jag tittade på kartan och bara, kistan är nära. Så landade jag typ där jag trodde den var. Så började jag hugga. Och så gjorde jag så här, så gick jag runt och bara, boom, huggde marken. Så var den precis där, jag såg inte den. Fan, jag hatar suppressgar, men jag tar den bara för att den är så jävla dålig. Det låter jävla rimligt också. Jag har sprallit. Bara, ja, jag har också fett bra lit. Då ska vi dra med sånt. Vi drar till retail. Vi drar till retail, kan vi pusha några. Wee, 360. De har typ gjort fyrhjuling sämre, eller så känns det bara som den när de typ har... Ja. De har byggt kille. Det är två som tittar på streamen.
Peter Hansson. Jaha, han där liemannen eller? Det är folk med mig. Vi kan köra duo, liemannen. Sorry, men du kan gärna kolla på streamen. Kom. Han bara, är du dum? Jag får en Peter. Asså, vad åter det är? Ha, jag har en chag. Nu stärker jag chag. Ah, vodka, na. Då är vi ond, okej. Fan. Liemannen joinade våran lobby även fast vi kan köra duo. Jag bara, vi ska köra duo, men du kan säkert någon kan se en av vår lobby. Varom? Det kommer någon att pusha mig, by the way. Men åh, jag står i eran lobby, ja jag vet, men vi kan köra duo. Du får en till sillan här, killen, för att du kommer på att det är till. Bra. Stärker du minis eller något? Ja. Har du 6 minis? Ja. Ja, Peter Hansson står i våran lobby. Nu lämnar han. Nej. Jo. Nu gör jag en annan igen. Jag vet inte varför. Va? Jag ser inga. Det här är en rödflaggan typ. Så det är samma, flyger aslågt. Kalla mig Lia, man kan. Dörrar. Var det Mello-final igår? Jag vet inte, jag kollar inte på Mello. Jag hatar Mello. Det är trash! Trash. Är det någon där? Nej, men jag har varit i Stockholm och tittat på det, men nu är det jävligt dåligt. För nu är det bara jävla... Nu är det inga rapplåt, nu är det bara jävla lugna, jävla uppe som han. Och jävla kärlek och sånt där jävla... Nu är det fan nice. Det är alltid kul när det är någon som sitter och skriver mycket. Typ som Viggo, han satt och skrev av så mycket. Det är folk här, tror jag. Ja, välkommen. Va? Alltså, jag vill bara få en trickshot. Jag kommer hålla på att titta på en trickshot. Har du snabbt skott med mig? Som ni inte använder. Ja. Mycket? Alltså, här är alla jag har. Oh nice, 99. Vad fan är min hoverboard? Liam såg väl lön där? Oh my god. Jag såg ju chatten. Men ja. Ja, men vi är musiken. Ge mig kotten. Hur går folket? Hur mår folket då? Ja, bra. Ville du vänta, ville du kommer aldrig klara en trickshot. Vem skicka? Liam, liamannen. Liam. Gamerkotten kommer in igen. Nice. Ja, det gillar jag. Va? Ja, det var inget. Vet du vilken grej med katten är? Ej, just det, man kan fan åka på lov och du sätter på damage på halvården. Fast det är folk som skjuter asmycket här nere. Hörde du inte? De skjuter med pump. Jag hör asbra. Där uppe är de. De är där uppe. Hallå, vill jag komma till mig?
skjuta mig här uppe. Oh my freaking god. De är där. Alltså... Petter, vi kör jättemånga duo. Så sen lite senare ikväll eller på eftermiddagen eller på någonting. Så ska vi gå lite mer på defland då. Ja. Jag krigar. Om man fisk. Han är sista två där. Han har så ditt skin. Nej, jag lär mig av pojk. Han är fan ganska bra ändå. Han är inte fan trär. Han stod och skrev mig lite och satt jag och han fann på bra nog. Vadå? Låt han dö. Aj, han kommer döda mig. Jag är död. Han är kvar där nere. Jag är död. Jag är slaktad. Kör du där, kör du där. Aj, jag har 4 HP i stormen. Dock så drack jag en slurp. Åh, såklart alltså. Jag taggar all shield. Bra, gå för finish. Bra. Duktig pojke. Justin Camo. Du kommer där. Han har kommit där i stormen, tror jag. Kom där. Flossa. Gå på trickshot! Trickshot! Jag trodde jag Gamerkotten, kolla snap. Tja, Scott Gamerriter. Gamerkotten ska kolla snap. Och så står du där också. Hörrni, ska vi bygga på vår sak på creative eller vad tycker du? Jaha, hallå, Gamerkotten, det är vet du det, nollan. Du vet cool Nova på snap. Va? Hon heter Coolkotten. Istället för Cool Nova. Men du vet hon som heter... Hon som heter... Ja, Nova. Jaha, hon där. Det är Gamerkotten. Gamerkotten, vad fan heter hon så för? Fråga hon inte. Petter, ska vi bygga på Creative? Ja. Ja, nu kör vi på Creative. Kan de som vill joina eller? Ja, låt som kör joina, annars ska man fan klippa dem. Nej, nu ska jag sitta streamen. Gamerkotten, för att jag kan. Jag slängde ner streamen, för jag har allting dubbelt. Och det är asjobbigt. Jag har några skills då, för att du har typ inga skills. Va? Du har inga skills typ. Tack. Jag har jävla många skills, att du har inga. För jag är ju namn, men vem fan är Scott Gamer IT? Jag sitter och typ spelar Roblox. Vem? Gamerkotten, E.T. Ja. Men vi går in i min, Kan jag stänga av streamen? Ja, det kan du gärna. Ja, ah, just det, jag tänkte inte på den här trappen. Jag missar allt. Den var jättelätt. Så. Ettan är... Ville? Hallå, ni har missat den här. Vad har ni gjort? Oh my god, Ville ringa mig nu. Hallå? No
Någon har ju förstört banorna. Någon har ju förstört banorna. Vänta, jag kommer att kolla. Ja. Ja, jag är livare matchen. Jag ska käka lunch. Jag står men vi har inte börjat än. Så. Åh, här är fan nyss. Vänta. Vänta. Fan, här är högt. Eller, aha, det är bra. Kan man... Fan, tråkigt. Jaha, vad kan jag säga? Vänta. Och så har det drabbat så här. Men du kan bara göra en oss. What the fuck? Kung Sho Daniel. Glöm inte av. Vet du, Daniel prenumererar på kanalen. Skulle vara riktig konung. Jävla playgrounds. Skulle vara riktig konung. Jävla playgrounds. Här är Limon. Vill jag göra nu? Vänta. Jag har lämnat i kickan. Ja. Ja, jag måste bli för mig stämsel. Jävlar, och nästan. Vill jag, har du lagt in nu? Kolla snap. Oh my god. Ja, fem. Bra, bra. Vänta, jag måste bara... Jag ska hitta en nice combo. Nej, jag kör... Vänta, men jag kör min val... Nej, vänta. Jag hittar någon ny. Vill du hitta någon nice combo? Finns man innan man kör combo? Vad är nästa utveckling i? Jag kör bara den här och sen typ
så. Och sen Adam, men nej, förresten. Den här. Jag kör riktigt jävla is-grej. Har jag ingen is-glider? Oh, jo, det har jag. Ja, jag ska också köra is. Jag kan bara köra, vi kör bara is. Det är fyra som tittar. Här. Vänta, undrar om det där passar, eller så kör jag utan, eller den här då? Jaha, det här är fan is. Oh, ja, nu är jag riktigt jävla is. Ska vi köra duo bara? Nej. Okej då. Jag hoppar in i min. Okej, men nu... Vad fan är det viktigt här för? Ja, jag vet. Det var någon jäkel som tog bort det här, då. Vänta, jag måste bara spana fram traps. Det går inte att hoppa sådär långt. Nej, jag vet, men de tog bort en sån här, då. Någon råkar göra det. Jag vet inte fan varför. Råkar så grejer de ligga. Jag kommer att klara båtarna på sådana snabba skriter med det. Nu är det där min trap dock, men sköter den. Nej, ska vi köra så här tid också, man kan klara den på tid också. Den här då? Den banan, den är som man kan köra banan på. Ja, vi kommer aldrig klara vid traps där borta. Det är typ bara Anders som jävla gud på den typ. Ja. Vafan, man kan ju flyga och sånt nu. Ja, men vi kör bara. Ja, du har inte startat gamet. Nej, jag skiter i det, men vi ska bygga lite. Jag bara kör lite. Vi ska bygga mer banor. Ja, men vi får spåna fram då. Vi går till den sista dagen. Vänta, jag bara försöka klara den här. Ja, det där var ju så jävla lätt också. Vänta. Jag kan göra så här bara. Så. Nu är det lite ispis. Vad ska vi köra nu då? Va? Nu är det sista. Den här fan avspåren då. Ja, vill jag klara den första försöket? Utan att landa på en orange, ja. Jaha, just det. Vad vi gick i befriad. Ja, jag orkar inte köra klart. Ofta spånade så här också. Men hur ska vi fortsätta, Villa? Jag håller på att göra nu. Hallå. Alltså, oh my god, kan vi ta bort de här trapsen medan vi bygger? Gäller att man spånas vid ettan också. Ja, men kan vi ta bort de här trapsen medan vi bygger? Eller så har vi dem bara där i orkant. Nej, jävla trap! Vet den Astrid. Och så spånas jag här såklart. Jag vet om det är så jobbigt. Jag har ingenting på som bygger ingen grej. Jag ska göra alls nice. Hmm.
Kom igen. Va? Har du sett ut så inte jag kan bygga? Eller sett ut här? Här rör jag inte. Får jag vara med? Jag äter upp. Vad fan äter du upp för något? Va? Liam skicka. Får jag vara med? Jag äter upp. Sitter du? Jag fattar inte heller. Men hur ska vi... Varför har du den här pizzan? Va? Varför har du den här? Det ska inte vara så här. Du ska hoppa så här. Vänta, jag blockar här så länge medan vi kör. Ja. What the fuck? Jag rör inte dosan, jag bara flyger upp i luften. Vänta, jag måste bara prova. Oh my god. Vad ska vi ta med för? Men du sa om vi ska, när vi ska prova. För kolla, annars kommer vi bara... Nej, just det, det fanns att vi flyger. Går du att komma så där långt? Nej, det gör jag inte. Nej. Så det går. Nej. Det är precis att man kan klara det. Om man... Kanske om jag tar det. Vänna. Du får testa på lite ställen. Nej. Oh my god. Där, prova där då. Jag har ätit upp. Invita mig. Nej, vi kommer inte invita dig. Ja, det menar jag. Ja, jag fattar vad jag menar. Jävlar, jag sprang fast när jag flög där. Alltså. Det här borde gå. Jag tittar nu då. Oh. Jag har en till och så har vi en där. Jag vet inte att vi får det. Vänta, jag måste bara... Jag ska vara... Två där. Vi kan sätta ut den här lite längre. För jag hoppade över den. Jag hoppade över den. Hallå, ville vi kan sätta ut den här lite längre? Jag skulle inte stå på honom. Kolla, man hoppar fan över den. Invite. Nej, man hoppar över. Ja, jag vet. Ska vi ta bort den lite längre? Ja, där. Ta bort den där andra. Mm. Nej, jag hoppade över. Här är man kan landa på den. Nej, jag måste hoppa lite tidigare. Jag landar på den. Men jag hann inte hoppa dock. Man måste ju hinna hoppa också, för ibland kan det gå för fort. Vi sätter ut en jättelite till. Då är det... Har du sett ut en jättelite till? För det är asenkelt att hoppa över den. Det är också asenkelt att inte hoppa över den också. Det beror på var man hoppar. Jag vet inte fan var jag ska hoppa. Där kanske, nej. Nu står inte vägen nu här då. Ska vi sätta den lite längre bort? Åh! Hallå, den här andra grejen, den ska ju fan stå typ här. Eller vänta, kolla, typ här. Men gör det du då. Motta fisk. Så. Vad gör du? Ja, jag gör ingenting. Jag fixar settings bara. Åh jävlar, det ser lite konstigt ut. I Dalarna är jag nice, ja. Men snälla, Ville. Så. Oh my god, jag fick slut på batteri, vänta.
dosa. Ladda min dosa. Så, nu. Men Villa, måste du stå och göra dina settings här, eller? Villa. Peter Hansa, kan du subba på mig? Du har gjort min dag. Liksom. Hallå Dalarna, du har typ 515 prenumeranter eller sånt. För, alltså, oh my god, Villa, snälla. Kan du göra den någon annanstans? Killa, jag måste fixa mig. Jag kan inte göra någonting. Alltså, det är fyra som tittar på streamen. Alltså, oh my god, Ville! Jag orkar inte. Alltså, du är lite seg på att fixa setting. Ja, det är jättehär. Sådär nu. Vad satt ut? Okej, kan du hjälpa mig till 515 subs, jävla? Vad gör du, Petson? Vadå? Det går inte så här. Jo, det gör det. Vänta, om du hoppar först och sen... Jag hoppade fan över den! Om du hoppar på den här först utan att springa... Eller då har du gjort, eller du har gjort min dag. Okej, vad heter kanalen? Men Peter, vadå, vad heter kanalen? Han skriver ju i chatten. Du kan ju bara klicka på hans kanal. Ja, Liam, du kan bara klicka på havet eller Dalarnas typ profilbild. Den går att klara. Alltså, nej, men jag hoppar över den. Den går dock att landa på, för jag hoppar för långt. Alltså, tvacka antingen hoppar jag för långt eller så. Oj, så. Vänta, nu. Åh, alltså jag hoppar över den även om jag inte hoppar i början. Det är fyra som delar streamen. Subba, snälla. Åh, nej. Fan, det är så nära. Nu kommer jag hoppa över den där garanterat. Nej, jag landade på den. Vänta. Om jag hoppar på isen medan jag drar åt mig bakåt. Då kan jag... Var någon som joinade mig? Då kan jag falla bra. Nej, då landade jag aslångt bak. Vänta, jag åker framåt här. Alltså nu åker jag bak typ. Där, jag landade på den där. Okej. Nu... Jump och sen bak lite. Nej. Fast svårt det här var den, så gör den definitivt. Tack för sig. Kom igen. Nej, alltså så jag hatar när jag landar på så. Oh my god. Okej, nu ska jag klara båda. Vänta, ska man fixa folk. Där är Dalarna. Tack för shoutouten igår förresten. Okej, nu vänta. Och jag då, nej, alltså det här är sjukt. Jag har sumpat nu. Bäst av allt. Jag förstår vad du menar, men... Jag sumpa. Nej. Alltså det är sjukt. Är det sinnessjukt, Löven? Okej, nu. Kom igen. Åh, ja! Okej, alltså, oh my fucking god, så börjar jag flyga. Nu ska jag klara hela banan då, okej. Kom igen nu. Alltså, varför? Alltså, det att börja flyga där precis när jag klarade 200 grader. Alltså. Åh, bra. Nu ska vi inte klara den igen. Nej. Uff, jag tror trappan var där. Alltså, ja, man hinner inte hoppa. Fan, det här är svårt. Vänta, är det här femman? Hallå, Ville, vi måste skruva till sexa. Eller femma. Eller vänta.
Jag ska bara kolla en sak. Här är trean. Jag kan ta... Vänta, jag kollar igenom hela banan bara. Okej, här är ettan. Och sen... tvåan. Nej, åh. Tvåan, trean. Nej, jag tror det är femman då. Och sen så... Här är fyran. Uff. Fyran. Och så, ja, det här är femman då, Villa. Vilka sätt är den femma? Kan man ens hitta det? Invite mig snälla, nej. Vi kan... Alltså, du kanske kan vara med sen. Eller senare ikväll. Hörrni, vi försöker göra det jättelångt så här. Sen alla som vill prova som är inne på din lär försöka köra sen. Ja. Nu, och så kör så att du ska först klara vinna något pris. Du får typ en... Någonting. En sub. Typ 100 kronor. Sen ska du klara den först med en sub. Ja, du ska klara den först med en sub. Va? Har du så många tittare? Alltså, får jag har tre tittare. Jag hade precis fyra. Det är typ Dalarna som kollar, sen typ Liam och så typ Nollan. A.k.a. Kottan. Nollan? Det här kanske blir för kort emellan hopp. Ej, jag klarar det! Där! Klarar du hela? Nej, jag klarade de två hopp sen, så nu satte jag ut den tredje, den där hoppgrejen. Ni skojar, råkar jag ta bort den där nu? Nu vet jag inte var den här ska sitta. Åh, vad tragiskt. Alltså jag är så jävla IQ-befriad, så jag är helt jävla... Där. Han jag ser där. Vad händer? Fortnite. Alltså jag hatar kan jag... Okej, typ där. Okej, det här kan bli bra. Men ska vi ha tre stycken såna här hoppgrejer? Ja, vad gör jag? Jag bara springer. Vill det ska vara tre stycken såna här typ grejer som man ska hoppa på? Det kan bli lite kort, jag vet inte. Jag måste prova nu. För jag råkade ta bort någon i appen. Det här kanske. Nu är det fyra som tittar på streamen. Okej, nu kör jag. Åh, nej. Jag fattar inte. Snälla, jag kan hjälpa till. Ja, han ber fan. Ja, men Kaeli, jag går in här då. Ja, vänta, jag... Jag tror jag har det på Fortnite. Liam, gör nåt. Då får du hjälpa oss med den här grejen. Oj, det där var inte till. Om du inte gör något eller om du förstör, då kommer vi kicka dig. Okej, nu, vänta. Alltså, jag hann inte hoppa. Ja, alltså, jag måste ändra den efter... Man kommer inte långt med tjata, nej. Men vad som skrev det? Nova? Kotten. Va? Kotten. Ja, Nova då. Jag ska kalla den Kotten. Nova. Jag kommer långt. Nollan. Åh, nej! Kan ni göra den här Liam? Hålla Liam. Stopp. Frik in i gård. Nej, det är sinnessjukt. Hallå? Okej, okay, nu. Du får inte förstöra. Jag är inte jättebra på stav. Jag är så glad. Jag subbat. Jag har subbat nu. Ja, jag först tänkte jag så här. Det såg ut som du skrev subbat. Nu är det två som tittar. Ska jag ta bort den här?
jag ta bort det här bygget här? Vadå för bygge? Här, i trät. Vänta, gå in i... vilket team är vi? Du går in i team 1 om du inte är där. För jag ser inte ditt namn. Jag är i team 1. Här. Vänta, jag kan byta team och byta tillbaka. Har du mina det här trät? Vänta, jag kan gå in och kolla. Nu är jag i team 1. Bra. Men jag tror att det var därför ni var inne innan mig, så det syns inte. Ska jag ta bort den här träsaken här? Titta, på level 3. Eller på level 4 medan. Ja, den där träväggen. Den där träväggen. Nej, men jag menar trä där ni har byggt mitt i banan. Vänta. Det här, ska jag ta bort det här? Ja. Du kan bara ta din mobil. Fuck, vänta. Ja, jag kan... vilken av dem ska man? Hur ska man göra den här? Vänta. Men går det här att hoppa verkligen? Va? Går det där uppe? Vänta. Nej, jag tror inte det. För vi tog bort en sån där grej. Vi måste fixa. Kan du fixa det här då? Hoppet. Ja, jag kan testa. Vänta, jag måste bara ha såna där buss. Men man spånar allt där i början. Man spånar här i början. Varför gör man det? Jaha, jag tog fel. Vänta. Men man spånar bara i början. Petra, du får inte bli så. Det är din värld, så att... Vi kan inte göra något. Det är bara för att vi har såna där, när man dör så spånas man typ där. Ja, man gör alltid det. Vad fan, vad är de där boost-grejerna där? Jag kommer tillbaka för jag dog inte. Okej, jag tar så här och sen typ... Är du säker på att de ska vara där? Jag vet inte. Hallå, jag bara, kan du sätta på så man inte tappar inventory-grejerna? Ville, hur får man saker att flyga? Vänta. Okej. Okay. Ja, jag... Går det där, tror ni? Oh my god, måste man... Nej, det försvann! Var det fel? Sa nu. Är det såna här? Nej! Nej! Alltså jag måste ta upp en jävla... Ha ta upp så man inte tappar sitt inventory, Villa. Hörrni, ja men kan man bara komma hit? Pessa, kom hit. Ja, men hallå Limanen, du får fixa mig där. Vänta, du får komma och titta om det här. Pessa, jag behöver in igen. Pessa, jag behöver... här. Är det här en sån här checkpoint? Är det här en sån här, vänta, jag måste bara fixa lite. Men den där saken försvinner. Vadå? Mitt i. Det här är en sak. Ja, det är den här speciella springsaken. Men han sätter igång det då. Jag spånas utanför. Jag spånas utanför, hörni. Men Villa, har du klarat den här någon gång? Nej. För vi måste klara den så att jag kollar om det går. Man får backa fram och sen får man backa när man... När man är i luften får man backa. Och nej, nu dör jag med den hoppa. Har du testat den här? Funkar den här? Hallå, Ville, min is tog slut. Men jag kom till den andra här. Sen räckte jag hoppa till... Okej, jag tror att det här kommer gå. För min is tog fan slut. Hallå, Ville, nej, flytta inget. Vad gör du? Jo, tog du så det varit kortare? Jag måste göra fler av honom. För den funkade inte, typ. Jag vet inte hur jag ska säga. Vänta, men min is tog slut när jag körde. Men den här hoppsaken tar ju slut. Du får sätta dig flera. Jag har satt dit jättemånga.
Men då får det bli så här att det första hoppet blir... Fan, jag får öroncancer och så. Nu. Jag vet om jag ska hoppa innan. Ja, du måste hallå. Jag hoppade på två första, min hoppkraft tog slut. Så jag kommer inte till tredje. Vi kanske måste sätta ut fyra stycken såna här. Då. Hallå, vänta, nu är vi nära. Vi kanske måste ta ut fyra stycken. Ni vet ni hur man får fram de här siffrorna? Jag klarar den. Ja, det går att klara. Okej, det går att klara. Men det är bara de här trapsen. Jag vet om egentligen kanske jag skulle dött av dem. Jag tar bort de här trapsen. Eller? Så där kan man ju göra. Nej, as många kommer göra sådär, Ville. Bra. Kolla, titta, Ville. Vad ska vi göra då? Hörrni, vi får sätta såna här... Jag får hoppa vanligt för de där... Eller vänta, eller så får vi... Alltså, oh my Jesus God. Jag måste testa om de här... Jag vet inte, jag vill bara få bort några isen från mina fötter. Och sen kan jag fixa det. Okej, jag hatar att man inte spånas med de där. Hallå, Ville, man kan göra så här då. Då får jag komma här och sen bara... Det kanske inte går i luften. Jo. Vänta, beach team. Så vi kan dö trap sen. Jag går in i team 2. Men det är jätte... Jag är team 2, tror jag. Eller, jag är team 1. Ja. Jag är team 2. Ja, nu är vi team 2. Så att nu kommer vi till... Kan du skriva något i chatten, snälla? Jag? Nej, någon. Jag var tvungen att titta om de här hoppen går ens. Men varför spånas jag ut? Ville, jag kan fortfarande inte dö av trapsen. Eller, jo, det kan jag. Jag tror det. Vänta, jag måste kolla. Jag kan inte... Vänta, vad? Ser ni det här, eller? Kolla. Nej, men jag spånas ut av mappen hela tiden. Hej, Nova. Hallå, Nova, tror jag. Vänta, om du vill inte starta gamet, det är det. Åh, fan. Jag startar. Nej. Jag vet inte ens om den här lever. För att folk inte ska fuska, hur ska vi göra då? Nej, vi jobbar så här. Nej, men Ville, Ville. Så. Nej, det kommer inte gå. Eller vänta, jo, det kommer det. Inte hoppa. Jo. Om det tar slut för att vara såna här. Jag vet att den kommer att ta slut, för den gör det alltid. Åh nej. Jag startar gamet. Nej, men vi kommer inte spånas här då. Vi kommer spånas för ettan. Nej, va? Okej, Ville... Nej, det kommer inte. Okej, starta gamet då. Men om vi startar med ettan, då får vi bygga eller något. Vi gör det inte, titta. Jag spånas i luften. Jag kan inte styra min glider. Hallå, Ville, jag är på den här andra nu. Jag bygger mig över. Du får ta bort det här sen, okej? Ja, jag ska bara hugga. Den här ska inte vara här egentligen. Jag tar bort allting efter dig. Ja. Okej. Okay. Det går väl? Den här checkpointen funkar inte. Vad sa du? Det är bra att den här checkpointen funkar. Kan jag springa rakt över sådär? Ja. Den där är möjlig. Så där ska den vara egentligen. Ja, oj, annars... vad fan har ni? Det var den här. Nej! Ah, ja, du blockar mig. Okej, okay, jävlar jag... Nej, det måste vara tak där, vänta. Okej.
ingen is. Nej. Vill jag hoppa det på den sista så dog jag av den där trapsen för min hoppkraft så här, eller jag hann inte hoppa. Där skulle jag faktiskt klara den. Vänta, jag försöker igen. Det är dåligt på att hoppa på de här pelarna. Nej! Åh, streamen såg dig där. Hallå, vill du kolla streamen? Vill du spola tillbaka streamen och titta vad jag gjorde? Går det klara det här? Ja, det gör det tror jag. Vill du spola tillbaka min stream och kolla det där? Varför då? Du måste se vad som hände. Vad fan? Vem har satt, vem har byggt där? Ja. Va? Varför då? Men ville vi fixa det där sen när vi startar världen igen? Oh my god. Så. Hörni, den här kommer jag aldrig lyckas klara. Just det. Jag tror det, för jag var asnära. Där ser jag faktiskt. Nu var du såg det där, så då var det fan bra asnära. Jag kom inte ens till första hoppet. Hallå hörni, jag kommer till första, andra, sen den tredje, då dog jag av trappen precis när jag skulle fram. Där igen, fan. Jag brukar komma till, jag brukar hoppa till den andra i alla fall. Jag brukar klara första, andra, sen den tredje. Alltså. Okay. Fan, nu försvann isen för mig, där fick jag asdåligt. Men går det så klarar den här? Ja, jag tror det. Om du skulle sett min stream där. Då skulle du fan sett hur nära jag var. Jag dog men jag kan inte ens komma upp för första. Alltså Ville, snälla! Du kan ju inte ta ettan, för fan. Champus. Ville, du får ju hoppa i början. Du får ju hoppa på den. Då kommer du längre och sen får men du så... Jag kommer inte ens kolla. Jag klarar den. Ettan, tvåan, alltså... Ja. Om man kommer tvåan så går inte att hoppa typ. Tjena, Hampus. Nej. Hörrni, ja, vi startar om gamet. Nej, vänta, jag är klar den först. Fan. Hallå, vi måste klara den först innan vi kan starta igen. Men det första hoppet var för lätt. Den går att klara. Vi vet inte. Men jag flyger alltid över första hoppet. Det kanske är över de där två traps i slutet som det är typ helt omöjligt. Första hoppet kan vi göra svårare. Jag flyger över första hoppet. Vad sa du, Villa? Om folk fuskar så får de fan göra det. Men då är det fan... Men då dör de. Nej, men alla kommer fuska på den här. Jag lovar dig. Ja, jag vet. Vi måste ha... Ingen kommer komma till den här ens typ. Men jo. Jo, vi kommer komma till den. Det är fast jag lovar att det är för det är små så får man sådana saker. Vad vill vi göra det? Vi ska göra om, vi gör det ny. Men nej. Båda. Mm, vänta, då gör jag sådär. Alltså, vi ska inte göra om den där, aldrig. Nej. Skål. Vi har den där kvar. Ni vet, hörni, vi ska köra en grappler-nivå. Jaha, du hade så här. Och jag behöver hjälp med den grappler-saken, jag behöver hjälp med den grappler. Okej, jag går bara. Alltså, kan du komma till mig? Men den här går. Hallå, Ville, vi måste köra den här igen sen. Ja, vill jag klara den? Fan, jag låg trapp sen slutet. Alltså, nu händer det så där igen som det hände precis förut. Att det är så här, alltid precis... Ni går att klara i alla fall. Just då, fan, vi ska Hampus ha fusknivå på alla banor. På alla banor ska vi ha en fusknivå. Eller så här som man kan skippa. Eller, jag ska så här ifall det är för svårt. Hörrni, ska vi vänta 10 minuter innan vi startar allting? Den får vara på den här. Ja, jag vet, vi kan täcka den här lite. Vi sätter så här, du vet sånt här typ gräs som finns i djungeln på träden. Mm. Vi sätter så här sånt över här. Så kan man bara... Husch. Det är fyra som sitter min fru. Åh, hoppa, jag kan klara det. Nej. Jag tittar på din stream för så här, min pappa skulle låna datorn i typ 2 sekunder. Mm, kollar han på min stream? Tittar din pappa på streamen? Nej, men nej. Han skulle göra så på datorn. Ja, såklart han gör. Tänkte väl. Ja, vem tittar inte på dig liksom?
Nu kör jag så här. Wee. Alltså fan, du behöver inga isfötter, men. Jag gillar att man kan... Vänta, det där kommer se roligt ut. Vänta. Fuck, isfån försvinner, fuck. Okej, okay, nu, vänta. Jag måste fan kolla, det ska gå, Klaren, det ska gå. Sätt sig om, kom nu, jag behöver hjälp. Men jag vill bara kolla, jag vill klara den här. Jag kom fan till slutet så jävla ofta. Hörrni, jag kommer gå till alla nivåer, jag löser, man kan fiska på varenda nivå. Både för att Ja, du får göra det så länge, men... Inte på ettan. Leon, vad fan är du här? Men nej, jag måste stå still för min pappa lånar datorn. Blir du på dator? Nej, men jag har två HDMI, så pappa ska fixa en sak. Så jag kommer tillbaka cirka... Nej, det kan inte ta lång tid alls. Jag säger till när jag kan komma tillbaka. Det känns som det här är för hög. Ja, det där är... Eller för lång då, eller fan, det är allting långt upp. Nej, alltså, oh my god, hoppkraften tills fanns det ut. Skriv något i kommentarerna, snälla. Det går. Det är mamma. Det är pappa. Vad fan, Liam? Du bara... No! Jag gillar att det är dåligt. Vem är gamer-kosta? En människa... Åh, oh, det är fem som tittar. Vänta. Åh! Nej! Alltså, Dalarna! Mod, kör inte med. De där två trapsen på sluten. När får ni betyg? Hon tog 50 år. Kan du modda mig? Okej. Okay. Alltså det är sjukt, streamen! Jag orkar inte. Det där går inte. Eller vad? Ja, vill jag tro fan inte den här trap-grejen går. Nej, jag vet. Det kommer inte gå, tror jag. Nej, det var inte. Fuck! Alltså, oh my freaking god. I min skola får man bara betyg i nian. Oj, vad de skulle ha fan betyg i sexan och nian. Gamerkotten, kan du subba på mig? Jag subbar på dig dock, ingen. Nej, men de är säkert det går inte, när jag vet. Alltså, det är alltid det slut. Jag kanske måste ta bort de där trapsen, men det känns som att det kommer bli ganska enkelt. Och... Ja. Åh. Men det går, Felicia! Det kanske går, det kanske går. Okej. Freak in my... Hallå! Men typ! Hur fan var det där? Min syster. Hallå? Ja, nu kommer jag tillbaka. Okej, okay, nu. Kolla nu, tjuven är klar. Nej, vänta, jag skojar bara. Nu ska jag. Ska gå nu. Jag kan inte... Okej, till och med. Jag är här.
Fan, bye. Okej, okay, jag streamar till den här, titta där, nu sista här. 100 gången gilt snart. Fan, det går. Jag tror inte, alltså det här kanske inte går. Jag kom typ, alltid var det sist, åh jävlar, alltid var det sist. Hampus Tramberg, kan du subba på mig? Jag subbar tillbaks, du king, älskar dig snälla. Hörrni, var är ni någonstans? Har du bara tåla här? Vad fan håller jag på med? Jag gillar att jag flyger när jag ska hoppa. Okej, men Dalarna, så du får inte skicka så för mycket att folk ska prenumerera. Jag kan banna dig från chatten annars. Är kotten bra eller? Nej. Så är han bättre än dig? Men Kotten, din tjej, jag har på Snap. Hon spelar för att titta på åt mig. Typ inte. Va? Vad gör hon inte så? Jo, hon brukar typ skicka ibland. Bara någon som vill spela Fortnite med mig, så sitter hon typ på sin mobil eller något eller något. Nu är det en som kollar. Det har nyss 5 stycken. Alla lämnar alla linjer. Det är kanske Dalarna som tittar, men... Jag vet inte, jag gillar inte så mycket att Dalarna kommer in och bara vill ha prenumeranter på min kanal. Han har fan 500 subs, kommer in med en kille med 60 subs och fan. Ta bort mina tittare. Ser du det? Han tog bort mina tittare. Jag har en tittare. Nej, det här kanske inte går. Ah, alltså oh my freak. Vänta, jag ska bara kolla om han kommer över den där. Då. Jag gillar att jag inte har lärt mig edita. Känns det som det. Jag kan inte. Hallå, titta min edis då. Hallå, kolla. Ja. Ja, det där blir bra. Vänta, vi har... Så här då. För då kommer jag ner här, ja. Så bara... Hörrni, ska jag sätta ut den där typ... Eller nej, vänta. Vi har inte så där metall. Vänta, jag gör så här, blir snyggare. Hörrni, ska jag hämta den där hörsaken från Little Fish? Nej, det ska du inte. Jag vet inte ens vad den finns. Jo, jag hittar den. Vad ska du ha den till? Du ska inte ta ut den. Nej, jag vet. Här. Vänta, jag kan använda... Vad fan, här funkar är... Funkar den där banan? Har du tittat om den där funkar? Surfaren, oj. Tjena. Mirror, what the fuck jag har, alltså. Kör surfaren. Jag har sett taket där. Ta bort det där taket ovanför. Skojar du med? Vad fan håller jag på med? Alltså, jag ska gå och hämta det igen. Sup. Eller vad fan ska du? Surfan, om du är kvar på mig live så kan du gärna prenumerera. Okej, vänta. Jag bara sådär. Nej, men... Jag gör en liten orm här, ja. Vad gör du, Limanen? Sa du att du ska göra en orm med lite trä? Jag fattar inte heller. Jag ska göra en orm med lite trä. Och då fisk, alltså det här är fan jättesvårt, hörni. Jag tror inte att det här går på riktigt. Nej, inte jag heller. Det där sista förstört. Jag vet att det är trapsen på sidan, det är de som gör så att man inte klarar det. Men det är de som gör allt svårt också. Jag vet. Så annars blir det för lätt.
Det kanske går, ja, det går ju om jag flyttar de här så jag får lite mera fart. Och man behöver typ jättelite mera fart. Vad händer med de här två trapsen? Man fucking guard laggar. Varför börjar du lagga nu? Och fråga mig, jag tror jag vet det alltså. Fattar väl att jag vet varför det laggar. Ja, jag vet. Alltså, offra! Hörrni! Alltså, kan de... Alltså, skicka med bollen nu! Vi ska ha en annan bollen nu, hörrni. Just det, vi ska ha en annan bollen så vi kan bara komma till mig här. Jag kommer vara kvar och fixa. Ja, men... Ja. Där kan gå. Ja, då får du hjälpa Ville. Ja, jag ska bara bygga klart den här banan. Men va? Jag satt ju fan ut den, what the fuck? Men du, Liam, vi har redan en sån här banan. Vi behöver inte en till, men ja, visst. Men vänta, vänta. Den är en sån här. Vi ska inte ha en till trap-banan, Liam. Jag vet exakt vilken banan vi tar bort den, Liam. Oj. Jag ska visa om vi ska komma här. Alltså kan ni det laggar så mycket. Men jag sätter en check. Har någon av er sett ut så att man kan droppa vapen? Gör det du. Va? Man kan också sätta ut en så här sak man kan droppa vapen. Men du vet vad hon gör. Item spawner. Jag har den här. Ja, antagligen. Det är en item spawner. Vad fan, hur fan står på ministern för den här? Alltså du är fan IQ-befriad. Men fan, chef, det gör man visa då. Han vill hjälp. Ska jag visa dig, Villa? Vad vill du ha för vapen här då? Eller vad ska vi ha här? Nu har jag stoppat in en sak här. Okej. Okay. Så. Nej, jag fick det här gällde double barrel. Ja, men det var bara, du droppade ju asmycket vapen, så att... Så. Ja, jag vet. Här är grappler. Jag sätter ut en till grappler. Nej, vi ska ha en grappler. Vad ska vara här då? Du har en grappler. En double barrel. Det är det man ska göra så här. Man ska grappla på väggen så här, bara boom. Men allt man behöver är väl en grappler. Ja. Man behöver inte, ja men då behöver vi inte två items på den. Alltså det laggar. Hoppa. Varför laggar du då? Ja men fråga mig. Oh my. Det går inte, jag kan inte ens bygga typ. Alltså det är någon som jävla arabserver på. Nej, det är en jävla server men jag vet inte vad det är. Jag har typ 530 ping och så typ connection timeout. Ska vi köra squad? Ja, jag ska köra du. Vill. Så du kommer kicka mig? Ja. Oh. Tack. Ah! Vem var det? Alltså förlåt att det är så jävla trash. Alltså med trap så ni får missbilda det. Men Ville! Jag har inte tittat på det. Du omringar mig med en trap-rum. Hon trodde att jag skulle överleva. Det där kan du våga. Alltså, oh my fucking god. Men ni tog ju bort spånen! Gud, jag vet inte.
hon spånas, den är luften då. Jag kommer fan ta bort den trappen. Ska jag ta bort den här? Ska vi ta bort dem där? Men... Kan du bestämma dig? Vem ska den här banan vara egentligen? Jävligt bra. Vilken level är det här? Ville du säga, eller ville vet du hur man tar fram såna där väl grejer? Ja, kom hit. Kom till mig. Här finns det så här level 6. Kom hit. Jag är här nere. Jag ska in. Längst. Nej! Okej, jag tror det går att klara den här. Jag har gjort om med en av de där hockgrejerna. Kom till mig nu, ska jag visa vad level 2 är. Chilla, jag kommer snart. Vad gör du då, lilla? Du sitter och stöttar på din lilla bomb, Sverige. Ni får utgå på en bana. Så ja, stopp! Det där var ju ingen idé, man flög ju bara. Men ni kommer aldrig klara den här banan som jag kommer göra nu, jag lovar. Det här kommer typ att ni var den svåraste. Nej, så här är det typ den sista banan. Och så har de faktiskt laggat till det där! Alltså, de här... Oh my fucking god. Nej, alltså, det laggar jättemycket. Det laggar jättemycket. För det går inte att spela för att få den till källa trash. Alltså, what the fuck? Jag lämnar. Nej. Betsson. Har Petsson livet? Nej. Men jag dör på en gång för du bygger en jäkla trappa. Du livar inte. Du håller på nu bara. Laggar ens fel. Någon apa. Jag har 800 ping och connection timeout. Jävlar. Ville, det här kommer inte ens gå. Jag lovar, det här kommer... Men aldrig gå. Den här trappsocken går. Alltså jag är 1100 ping och connection timeout. Nej. Titta. Om jag hoppar sådär. Alltså det laggar åt mycket och jag kommer inte kunna köra creative. Jag lämnar nu. Kör skåd istället. Jag har lämnat. Jag lever. Ville. Så fan. Det laggade as mycket. Ja, här står det. Kvaliteten på internetanslutningar är inte tillräckligt bra nu för att sända på YouTube, typ. Ja, det är bara att jag livestreamar. Ja, det var det. Men stäng av din livestream då. Bra, det är en som kollar. Vänta, klickar du? Ja, då just det. Vänta, jag går på toa. Yeah.
Jag kommer stänga av streamen efter det här gamet. What the fuck, jag hoppades till och med automatiskt. Men det är bara för att jag streamar. Vi kör shifty, fan. Ja, jag gör det nu.